Hej, jag heter Erik Lut och är projektledare på Wikimedia Sverige, den svenska delen av den internationella Wikimedia-rörelsen som bland annat står bakom Wikipedia. I Sverige samarbetar vi med bibliotek, museer, skolor och så vidare för att dela och tillgängliggöra kunskap. Vi anordnar evenemang för att få fler att skriva på Wikipedia och arbetar just nu med ett internationellt projekt för att stödja kunskapsdelning i samarbete med partner. Och jag projektleder i synnerhet vårt arbete för påverkan och partnerskap. Och arbetar bland annat mycket med FN-organ och internationella organisationer som vill sprida sin kunskap via Wikimedia-plattformarna. Jag jobbar också i många projekt som försöker förbättra och tydliggöra lagstiftningen för alla oss som arbetar med att dela och tillgängliggöra kunskap till allmänheten digitalt. Vilka är då de största fördelarna med öppen kultur? Jag vill säga att kreativitet uppstår inte i ett vakuum. Hela kulturhistorien bygger på kulturskapare som inspireras av, bygger vidare på och parafraserar tidigare kulturskapares verk. Men när tillgången till kultur är ojämlik och när kulturen stängs in och tillgången hindras, då begränsas också alla kreatörers kreativitet. På så vis är öppen kultur den bästa vägen till ett kreativt samhälle. Vilka hinder finns för öppen kultur? Jag skulle nämna tre specifika hinder. Det första hindret är upphovsrätten. I de fall där upphovsmännens rätt är så långtgående att den omöjliggör tillgång till den kulturella allemansrätten. Upphovsrätten är jätteviktig. Men i många delar av världen, inklusive Sverige och EU, har den i många fall utformats på bekostnad av allmänhetens möjligheter att kunna ta del av kulturen. För en öppen kultur behövs en upphovsrätt i balans mellan upphovsmannens ideella och ekonomiska rättigheter och allmänhetens rätt att kunna ta del av kulturen. Ett annat hinder är bristen på digitalisering. Väldigt stora delar av den mänskliga kulturen och det mänskliga kulturarvet är inlåst i fysiska byggnader. Och vill du ta del av den behöver du resa dit. När kulturen är digitaliserad och fritt tillgänglig kan du ta del av den oavsett var i världen du befinner dig. Det ökar dessutom jämlikheten radikalt. Alla har inte råd eller möjlighet att resa kors och tvärs över jordklotet. Och det heller inte vare sig särskilt klimatsmart eller hållbart. De här två hindren samverkar såklart också. Svaga upphovsrättsliga grunder till digitalisering och spridning digitalt gör att många museer drar sig för att tillgängliggöra sina verk eller gör det i en betydligt långsammare takt. Många länder sätter ambitiösa mål för kulturarvets digitalisering men glömmer bort att den digitala eller den upphovsrättsliga grunden måste tillåta det. Ett tredje hinder är synen på ägarskap. Många lokala eller mindre museer ser sig som rättmätiga, som säger, ägare till sina samlingar, även om upphovsrätten har löpt ut. Man ser inte vikten av en öppen kultur. Kulturen, menar man, finns till för de berörda. För en sant öppen kultur behövs ett större värderingsskifte i samhället. Och det är såklart den svåraste nöten att knäcka. Svårare att förändra än upphovsrätten eller digitaliseringstakten. Kan du dela någonting som någon annan berättade för dig, som öppnade dina ögon och ditt sinne för öppen kultur? Första gången som jag insåg digitaliseringens oerhörda möjligheter var under en föreläsning som en anställd vid en museimyndighet i Sverige höll. Vi hade gjort ett samarbete med massuppladdningar av konstverk i deras samlingar till Wikimedia Commons, som är Wikimedia-rörelsens databas över mediefiler. Föreläsaren berättade att de brukade ha ungefär 600 000 besökare per år till sina museer. Men de konstverk som vi laddade upp tillsammans i Wikimedia Commons fick 17 miljoner visningar per år via Wikipedia. Genom att digitalisera och tillgängliggöra kulturarvet digitalt har vi radikalt kunnat öka synligheten och spridningen för kulturarvet. Riksförbundet Sveriges museer
började under pandemin ta fram en rapport om den digitala synligheten för förbundets medlemmar. Rapporten visade att museernas kulturarvsmaterial visades omkring 200 miljoner gånger per år online. Men i en fotnot framgick det att ungefär 85% av de visningarna kom via Wikipedia och verk som museerna tillsammans med oss, Wikimedia-rörelsen, hade laddat upp. En stor del av de här 85% kom från ett fåtal museer, det vill säga de som valt att sprida sina verk under fria licenser och tillgängliggöra dem via Wikimedia Commons. Tänk då vilken synlighet som kulturarvet skulle få om fler museer började arbeta på samma sätt. Så den sista frågan, om jag har ett personligt budskap till de som tvekar att öppna upp sina samlingar. Jag skulle vilja börja med att säga att om det verkar läskigt, börja i en mindre skala. Testa ett pilotprojekt. Det finns många experter över hela världen som gärna ger dig stöd och råd. Wikimedia-rörelsen är en sån aktör. Allt måste inte upp på en gång. Vi har tid på oss. Om upphovsrätten känns läskig, börja med de delar av samlingen där upphovsrätten är klarast om man ska tolka den. Kanske gamla fotografier enklast, eller böcker från 1800-talet. Ta det i den ordning som det känns tryggt. Du är heller inte ensam. Sök dig till nätverk som håller på med digitalisering. Be om deras tankar och idéer. Och kanske har du idéer att dela med dig av tillbaka. Det blir både enklare och roligare om vi gör det tillsammans. Och så en sista tanke. Allt material, all kunskap kan vara värde. Många känner att man skulle vilja börja med det som kanske skulle ha störst värde. Eller det man tror att flest efterfrågar. Men ofta är det helt oförutsägbart. Någon annan kan hitta ett mycket stort värde i det du minst anar. Den öppna kulturen är kreativ. Och därför ganska oförutsägbar. När du har kommit att inse storheten i det så är det också en stor del av den öppna kulturens charm.